Det är de som älskar har aldrig flyttat den här historien någon steg framåt. Ja, det är den ensamma, solida människan som kommer någonstans. Ja, men det är ju tvärtom. Det är ju tvärtom. Han som älskade mest, som hängde där på korset och sa förlåt dem. Han har de snackat om i 2000 år. Han behöver inte skriva för det. Esther!